Varmt välkomna till Se människans scenen och seminariet Kalla fall. Och vi ska nu få ta del av ett samtal mellan författaren Jussi Adler Olsen och stiftskansliets direktor Per Starke. Välkomna. Tack. Tack så mycket. Tack för ikom. Toppen. Jussi. Ja. Det står på förlagets hemsida att du är en av Europas framgångsrikaste deckarförfattare. Och då kan man ju undra vad det betyder med framgång. Jag googlade lite, jag har gjort det några gånger, hur mycket du har sålt egentligen. Och varje gång jag är inne och tittar så ändras siffrorna. Ja. Jag vet inte vad som är det senaste. Det senaste jag såg, det var 42 länder, ja, och 16 miljoner böcker. Kanske lite mer. Det är lite mer nu. Ja. Är jag på? Jag hörs inte mig själv. Nej. Men det är enastående mycket. Ja. Vi ska inte prata om de här 16 miljonerna böcker. Vi ska prata om en, ja, av dem idag. Ja. Selfies, okay, din senaste. För det. Er som ännu inte har haft nöjet att läsa den så tänkte jag bara säga något kort om innehållet. Det är alltså Cold Case-gruppen under kommissarie Mörk. Och det är en sjunde boken om den här gruppen som arbetar med gamla fall som ingen annan har löst. Och i den här boken så lyckas du kontrastera två väldigt olika typer av personer. Å ena sidan så har vi då den lite grå, bittra, trötta socialarbetaren som på svenska skulle säga arbetar med försörjningsstöd. Värdegrunden för henne är kollektivism. Å andra sidan så har vi unga, käcka, flärdfulla 90-talister som har en värdegrund som snarare består av egoism eller det som är egocentrerat. I alla fall är det så i början av boken. Och de ser Anneli, den här socialarbetaren, som någon sorts bankomat, ja, som man går till. Kunde ni ha sagt det bättre själv? Detta är sättet i boken som man, ja, kommer in i. Mm. Och så heter den Selfies. Ja. Varför kallar du boken för Selfies? Ja, men det är som symbolet på egocentriskhet, ja, i samhället idag. Det är så många saker där är egocentrerat. Politikerna till exempelvis, ja, tänker mest på vad som är lämpligt för att de kan stanna på deras säder, som man säger i Danmark. Och för den enkelte person, speciellt i Danmark nu, hvor vi har haft liberalistiske partier i 15-16 år, gælder det om, at du først og fremmest sørger for dig og din familie. Det er ikke særskilt socialt, som det var tidligere. Og hele vores samhälle, den er under forandring. Inte til det bedre, kan jeg sige. Så, og det er klart, det har en vis indflydelse på alle, specielt på de unge. Altså, hvad er virkelig det vigtigste her i livet? Mm. Ja, det er jeg. Ja. Og jeg kan sige, at jeg fik her en e-mail fra en socialrådgiver, som er fra sådan en ung flicka på 28 år. Hun skriver, hey, jeg vil gerne søge førtidspension, selvom jeg bare er 28, eventuelt med henblik på 5 år mere. Og så kan vi revurdere den tilsammens. Og så søger jeg den faktisk på grund af stress og chok, og har fået at vide, at det kan kureres, om man får tid til at slappe af, til at gøre ingenting og nysse rundt. Mm. Alt andet er faktisk irrelevant nu, fordi det handler bare om mig. Mm. Med Vasalia. Og det er faktisk en helt autentisk historie her. Ja. Og en social rådgiver, som får massevis af kontakt med folk, som har dette egocentriske i sig, bliver til sidst så ej og frustreret. Og alle de sorger, som de vil have, vil socialrådgiveren sandsynligvis også gerne have, men kan ikke få. Så socialrådgiveren, hun hæmner sig på de flikker. Ja. Detta er jo själva den djupare dimensionen av egoism och selfie. Men du knyter det också i boken till det här klickandet och att man tar bilder på sig själv. Ja, jag var i Verona och jag var vid balkongen med Romeo och Juliet. Har du varit där? Har du sett balkongen?
Nej, inte den kom, nej. Nej, det har du inte. Det har jag. Och jag såg på den, jag tänkte, det är fantastiskt. Jag vet gott, det är bara fiktion, men likaväl, fantastiskt. Och så vände jag mig om, och så stod det 40 personer här och gjorde så där. Och så gick de. De vände sig inte om och såg balkongen i verkligheten, för nu var det dokumenterat. Mm. Och det är klart, om det är på det sätt som du uppfattar att man faktiskt kan använda den här smartphone, så isolerar du dig. Ja. Hela de sociala möjligheter där är i att vara ung idag, ser de inte. De sitter och texter i tåget hela dagen. Det gör I också. Jag vet det. Jag gör det också själva. Men inte hela tiden. Jag tittar också på de andra och pratar med dem. Och det är ju klart att världen blir mindre och mindre för dem. Mm. Som gärna vill demonstrera sig själv hela tiden. Det lustiga är att när jag läste din bok så satt jag på tåget mellan Göteborg och Sigtuna. Ja. I Skövde så går det på en av dina karaktärer på tåget. Ser du det? En av de här flickorna. Oj, hon gick på och så satt hon sig ungefär 1,5 meter ifrån mig. Ja, men de är väldigt snygga. Ja. Det får vi säga. Och mellan Skövde och Örebro, inte allt för långt sträcka. Så hon där överdriver jag inte om jag säger att hon tog 40 selfies på sig själv. Ja, men det är en lång sträcka. Ja. Ja. Du kan nå mycket mer än det. Men såg hon dig i ögonen? Nej, säger, nej, aldrig. Hallå? Inte alls. Aldrig. Nej. Nej. Men jag kände att jag blev irriterad. Oj. Ja. Ja. Och jag funderar ju på... Du ville gärna ha hon väntat dig om och säga hallå. Ja, absolut. Ja, ja. Det förstås. Jag funderar ju på om detta var någon sorts gubbig reaktion att jag blev irriterad. Eller om det faktiskt finns något klokt i att bli irriterad på detta. Det är klokt om du kan göra det så där att dina egna barn inte gör det. Ja. Det är det kloka. Om vad andra gör, ja, det kan du inte göra något åt. Men vi har som föräldrar ett ansvar över för vårt barn. Mm. Att de lär empati och social intresse. Och det är sådan set det där är det jag gärna vill framåt i denna bok här. Jag tänkte ju så att jag tog med mig frågan hem och så gjorde jag en kvalitativ vetenskaplig undersökning. Oj, oj, oj. Genom att prata med tonåringen där hemma. Gott. Om detta. Gott. Ja. Och då sa hon, ja men du förstår att det finns 3 skäl till att man tar selfies. Mm. Det ena är att på Snapchat så får man poäng. Ja. Och då undrade jag, vad ska man ha de poängen till? Ja, det ska man heller inte. Nej, det ska man inte. Nej, det är nej, det andra är att det är mycket roligare att få ett meddelande från en kompis med en bild. Ja. Ja, okej, det kunde jag förstå. Ja. Och det tredje då att om man vill ha många följare på Instagram, vilket man ju då vill, så måste man ha sin bild med. Annars får man färre följare. Ja, så korrekt. Ja. Men det är allt samman distanserat för verkligheten. Och du kan inte använda det till att bygga dig själv upp som person. Det är ett spejl. Det är overkligt. Ja. Men det vet din teenager. Ja, ja, precis. Det finns en liten märklig passage i boken som handlar om kommissarie Mörks svärmor som tar en selfie. Varför kastade du in den? Oj, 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 oj. Ja, hon är särskild, den personen, det är hon verkligen. Ja, hon frågar simpelthen, vet du vad Carl, jag vill gärna veta, hur gör man det? Ja, men du trycker på knappen, nej, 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 det är inte det. Ska jag ta mitt tøj af før eller efterpå? Ja, tak, I förstod det. Ja. Men hun er eksponent for det, som jeg har set så ofte under min opvækst på mental hygieniske sindssygsanstalter, hvor min pappa han var læge. Det er det med, at hæmningerne er væk. Ja. Og det er så fantastisk, når du møder en person, der ingen hæmninger har, om det ikke går ud over nogen, vel at mærke. Det gør det ikke med hende, for hun er ganske dement. Ja. Og demente personer kan være så fantastisk spændende. De kan vise nogle sider af en, som man ikke selv tør vise, og sige nogle ting, som man ikke selv tør sige. Så det er derfor jeg tager hende med. Ja. Hun har også en vibrator. Hun er 85 år gammel, så det er, eller kanskje 75.
Men hon har sådan en vibrator här under kytten. Den tar hon fram en gång emellan. Hon är väldigt kontroversiell, ja. En annan stor fråga förstås i alla deckare, det är ju mod. Ja. Till skillnad från den klassiska deckaren så är, du skriver ju inte whodunit med ett mod först och sen utreder du vem det var. Mm. Utan tvärtom så får vi följa karaktärerna och vi får bakgrunden till det logiska konsekvensen till slut, ett mord. Ja, det är korrekt. Eller flera mord. Ja. Så att det är en annan typ av spänning som du bygger upp. Ja, därför det är inte en deckare, det är en thriller. Ja. Kan du skilja den? Ja. Gör du det? Ja, nej, jag förstår skillnaden. Ja, ja. Mm. Alltså i en deckare så har man mordet och så ska man klara upp det. Men i en thriller så handlar det om i sista ände av historien att undgå, alltså att det inte kommer. Det är det mor. Mm. Mm. Så därför så ska du läsa snabbare och snabbare och komma hit dertil, var du vet om det vill hända eller ej. Och du är inne i personernas huvuder mens du läser, så du kan vara ångest. Mm. Vill det ske? Det är en thriller. Och en thriller, det är det klassiska exempel på en historia. Ville Abraham slå Isak ihjäl? Nej. Det är en thriller. Du vet det inte. Men du vet, för det är suspens att Abraham har fått det att veta att Gud, det ska han göra. Men gör han det? Eller Moses vill farao nå ham. Och vad gör han när han kommer till det röda hav? Det är klassisk thriller. Helt tillbaka till Bibeln. Och Bibeln använder thriller tricks. Och senare, alla de klassiska författare som Alexandre Dumas, Greven och Monte Cristo. Alltså, varför sitter jag i fängelse? Vem har angivit mig? Och hvordan får jag hevn? Det är det som vi läser framåt. Men det gör ju att man då börjar mer och mer, på varje sida så förstår man mer och mer av karaktärernas motiv. Precis, ja. Till varför de handlar som de handlar och varför det till slut blir till med mord. Det gör ju också då att man, ja, du gillar ju mord så det är många mord. Det gör ju att man till slut får en sån förståelse för de här morden så att de nästan är okej. Ja, det är korrekt. Det är till och med så att utan att avslöja handlingen så kan man ändå säga att ett av dina mord här, de är så okej så att polisen bryr sig inte ens om att utreda det. Nej, nej. Är det okej med, mord? Nej, inte alls. Nej, det är det inte alls. Nej, men det är så där. Det är så där, ja. Det är så där. Mm. Och det är klart att jag vill ju hellre beskriva mor som man tycker är okej än de som man inte tycker är okej. Alltså att ha en viss känsla för förbrytaren betyder något. Det är inte för att jag försöker att försvara förbrytaren alls. Men förståelsen, den hjälper till att en läsare kan gestalta sig in i själv en förbrytares sinne. Så du driver ingen tes om att det juridiskt skulle kunna vara okej, men moraliskt inte? Ja, jag vill inte döma om det är moraliskt, etiskt eller juridiskt är okej. Det kommer bara henne här och där. Mm. Och det förfärliga i den här historien selfies är, jag beskriver morderna utfört i en bil, alltså i ett automobil. En person kör andra personer ned för Nice, Stockholm, Paris och London. Och det hela den här bölje kom om alla dessa förfärliga händelser, där var det inte särskilt rart att vara med. Nej. Det finns en speciell person i boken som heter Rose. Eller, ja, Rose. Ja, Rose. Ja. Där är jag lite nyfiken. Hon förklaras i den här boken. Och hur ska vi nog inte säga för att förstör vi någonting? Nej. Men det dröjer alltså 7 böcker innan du förklarar henne. Ja, ursäkta. Och jag blir ju nyfiken då. Har du tänkt ut från början? Ja, det har jag. Hennes historia. Ja. Men du kan hålla dig i 7 böcker innan du berättar den. Ja, jag kan hålla mig längre än nu. Jag menar, jag håller på Assads historia nu. Massa hemligheter. Förskräckliga hemligheter. Fina hemligheter. Mm. Och i 9 och 10 är det Karls hemligheter jag får skriva om. Mm. Ja, men det är ju en roman. Det var hela projektet. Mm. Den var bara lång. Mm. Den var 5500 sidor. Mm. Inte helt normalt, men jag tyckte det kunde vara kul
om det kunde lyckas att träcka ett plott med hemligheter igenom 10 romaner. Ja. Det var projektet. Ska det bli 10? Ja, precis. Mm. Spännande. Ja. Vi har mycket framåt. Då har vi mycket kvar att se fram emot. Ja, också för mig tyvärr. Det är ju så att allting som är mellan de här pärmarna, det är ju Jussi Adler Olsen. Ja. Är det någon av de här karaktärerna som är mer du än någon annan? Åh, det är så svårt att säga. Du vet, du måste gestalta dig i varje person. Du förvarar varje person och du får ändra dig. Mm. Och på slutet, hvis jag till exempelvis bara har 4 veckor på de sista 100 sidor, så får jag skriva 15 timmar på dagen. Och när min fly frågar mig Jussi, så säger jag, vem? Jag är inte där. Jag är Rose, jag är alla de andra. Ja. Och för var person jag är inne i har jag en särskild følelse. Och speciellt, hvis jag ska nämna något, så var det en biperson i flaskepost för P. Han var från Jehovas vidner. Han hade udelukket sin son för samhället. Han hade inte sett sin son i många år. Och sonen är nu inte längre i live, men han har skrivit ett brev och lagt det i en flaskepost. Och denne här pappa, han ser för första gången i 15 år livstegn för sin son som nu inte lever längre, och det vet han. Och det är på ett stort skilt uppe på väggen. Och så går han hen emot det skilt. Och jag följde inte något. Och så skrev jag, och så tog han vart enkelt bokstav för att komma närmare sitt eget barn för första gången i 15 år. Där grät jag. Det var så trist. Och jag menar, det sker en gång emellan att du känner något speciellt. Jag är inte Karl Mørk. Och självklart känner jag mest för någon. Det är klart, det är inte Karl Mørk, dumme man som ryger dagen lång och inte laver något. Det är klart, Assad är ju temmelig tätt på mig. Men min yndlingsperson av de 3 karaktärer är faktiskt Rose. Ja. Därför hon är anarki. Hon kan göra allting, och det är ju, vem önskar inte det? Att hon så samtidigt har en psykisk, ett psykiskt problem. Det är bara synd om det. Jag skulle vilja återknyta till det vi började med, att du har gett ut 16-17 miljoner böcker. Ja. Och som sista, din sista fråga här nu, vad kommer det för ansvar när man ger ut så mycket böcker? Tänker du någonting om det? Du är så otroligt läst. Ja. Har du något budskap, någonting som du vill föra fram i de här 10 ansvaret böckerna? I böckerna är att det viktigaste här i livet, och det får du veta här, det är att vara empatisk. Att tänka på din nästa med hjärtat. För är vi empatiska, och det har jag lärt min son mycket, jamen så är du också ett bra människa. Ja. Så du behöver inte veta mer. Och jag uppfordrar inte till annat än empati, faktiskt. Men mitt budskap i romanen, om du vill säga att det är ett budskap, så är det maktmissbruk. Ja. Det hatar jag. Ja. I alla sammanhang. I familjen, på jobbet, på politisk håll. Maktmissbruk handlar, det är mina historier, de 10 historier. Ja. Ja. Och därutöver ansvar. Ja, jag fick veta av min producent i Danmark att i ett författarskap som mitt så går det så många arbetstimmar till i skogarna att göra papper, distribuera, spedition och på förlaget och försäljning och så där. Så varje enkel bok representerar 3000 människors årsjobb över hela världen. För det kan gott vara att jag har tjänat 17 miljoner kronor, men omsättningen är ju många miljarder. Jag får bara en lille bit av det här. Och det är självklart ett ansvar, men det är klart, jag är 67 år gammal och det kan inte hänga på mig för evigt. Så se nu och kom igång med att skriva något. Precis. Ja. Det tycker jag var bra slutord. Jag tror att det är så här att många här kanske till och med vill ta en selfie med dig där nere sen. Det är så okej. Och jag vill också gärna signera om det är något. Tack så mycket. Tack. Tack så mycket.